Uppgift nummer 8. Kim köper en begagnad bil för 100 000 kronor. Värdet på bilen kommer att minska. I diagrammet visar hur värdet förändras om det minskar med 10% respektive 15% per år. Mina elever har det här fråga. De säger vilken är vilken. Som ni ser, om det minskar 10%, det betyder det är saktare än 15%. Okej, okay, så det betyder den här är 10%. Den minskar med 10%, den här minskar 15%. Så, därför det är fortare med 15. Det minskar fortare. Okej, okay, vilket är värdet efter 3 år enligt diagrammet? Om den procentuella minskningen är 15%. Så vi tittar, här är år. Vi pratar om den här. Vilket är värdet efter 3 år då? Det är ungefär 60 000. Så, kronor. Mm. Och sen ungefär hur mycket längre tid krävs för att värdet ska halveras när den procentuella minskningen är 10% istället för 15%. Så har vi ju från 100 halveras ska det vara. Så det ska vara 50 där. Så vi tittar 50. Så. Så ser vi att den här är den punkten. Och där punkten. Så. Så har vi 4,25. Och den här är 6,25. Så cirka skriver jag där. Om det är 1. 2, cirka 2,5 år. Så,